der, fordi Thomas jobber så jævlig mye. Så nå får han 5 dager til å bare fokusere på sin familie. Det er sånne jækla krefter. Du, er det safe? Ja, ja, ja. De vet hva de gjør. Pappa! Det er ingen far. Pappa! Det der er kontrollert. Pappa! Harry, Harry, Harry. Det er lugnt. Det er lugnt. It was controlling, and then they are. They he got so scared right that he then. Ran away from the table. What? Jag delar inte den upplevelse av det vi var med om. Så då, du kan inte bara mumla. Jag är rädd att vi ska skilja er! Kom sig ut av vinden så att du kunde gå tillbaka och grava dem upp. Du gråter jo ikke på riktig.